Så, men då kör vi. Klockan är 5 och vi ska hålla på ungefär en timme då. Så välkomna till vårt första digitala Mosquito Art Talk. Jättekul att så många har tagit sig in till det här digitala rummet. Som vi också då kommer lägga ut på YouTube som man kan kolla i efterhand. Och jag heter Hanna Isaksson och är en av arrangörerna. Jag jobbar på Resurscentrum för konst i Norrbotten som jobbar med att stötta professionella konstnärer och konsthantverkare här i länet. Så att man ska kunna bo och jobba och försörja sig här. Så vi har olika typer av utbildningar, projekt, residens, utställningar och så vidare. Men jag är ju inte ensam arrangör. Vi har även Erika Rönnbäck från Luleå konsthall, där vi brukar hålla till vanligtvis. Vill du säga någonting, Erika? Men hej allihopa, vad jätteroligt att ni alla är här. Och hade vi varit live i ateljén så hade vi knappt fått plats. Då hade vi fått använda skohorn. Så det här är jätteroligt att se att vi kan få träffa så här många. Konsthallen har precis som många andra arbetsplatser lite problem med att personalen blir sjuk. Så vi kan inte ha öppet vår programverksamhet. Men utställningarna är öppna så det går jättebra att komma. Och tro mig, man kan idka social distansering där just nu. För det är inte någon rusning precis. Jag ligger precis i startgroparna också för att försöka göra digitala visningar och digitala workshops. Så det kan ni hålla utkik på, ni som är intresserade av det, på hemsidan. Ja, och jag heter Birgitta Lindström och är föreståndare på Konstnärernas kollektivverkstad i Luleå. Och där är det inte heller trångt just nu, utan det går jättebra för de som är medlemmar att komma dit och jobba. Luft är fint. En sorts trevlig karantäntillvaro. Ja, och KKV Luleå är också en medarrangör då, så ja. Vi är tre stycken som håller i de här Mosquito Art Talks som brukar vara 4 gånger per termin ungefär. Ja, och bakom mig så sitter min kollega, så jag tänkte att han får också presentera sig. Jag heter Ricky Sandberg och är konstkonsulent på Region Norrbotten. Jobbar mycket tillsammans med Hanna och mitt mål med min verksamhet är att utveckla konsten i länet på många olika sätt. Ja, men då... Då ska vi skifta fokus till våran huvudgäst här idag. Och det är ju Serkan Güneş som kommer ursprungligen från Istanbul och har hamnat i Gällivare. Du kommer berätta lite grann om den resan. Och du är ju en prisbelönt fotograf får man väl säga. På alla sätt och vis. Det ska bli jättespännande att få veta mer om hur du arbetar och din karriär och hur du har jobbat hittills. Du har ju alltså blivit utsedd till årets naturfotograf och du är publicerad i många länder. Ska vi se. Du har också fått Erik Hosking Award. Som anordnas av BBC Wildlife och Naturhistoriska museet i London. Så ja, det känns som att du är extremt meriterad och vi är väldigt nyfikna på att få veta mer om dig och ditt arbete. Så du får sätta igång helt enkelt och dela din charm. Ja, tack. Jag tänkte börja, jag pratar lite för sen delar jag min skärm så att ni kan börja se bilderna. Så vi kör några minuter så här då. Serkan Güneş heter jag och jättekul att det här blev av på det här sättet. Det är faktiskt min första digitala föreläsning med. Och det som är extra roligt, jag är ganska ny i länet. Så jag har bott i Gällivare i 5 år nu. Och ett stort tack till arrangörerna så att ja, ni ser till att det här blir av. Så det här betyder väldigt mycket för mig. Både för ja, ekonomiskt i jobb. Sen samtidigt att träffa alla dessa deltagare i dessa coronatider om man säger så. För det är jag är ganska låst nu hemma jag med.
Annars brukar jag resa väldigt mycket, hålla föredrag, hålla workshops och ja, sånt där är ganska inställt fram till hösten. Så det här är extra roligt att kunna genomföra digitalt. Ja, så jag har nu bott i Sverige i 20 år, så jag är 40 år gammal. Så jag är i grund och botten musiker faktiskt, det är så jag hamnar i Sverige. Jag ville leva på min musik, min gitarr, och den drömmen blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Men sen har jag fått en kamera i handen när jag fyllde 22 och i födelsedagspresent. Det är så allting började. Jag bytte gitarren mot kameran och ja, sen ögat blev... Det blev istället för örat, och så det blev väldigt intressant för mig att bara kunna byta konst på det sättet. Jag älskar ju musik och jag lyssnar ju väldigt mycket på musik, men jag brinner ju för bilden, jag brinner ju för att skapa nya bilder. Och tro eller ej, så jag har blivit landskapsfotograf eller naturfotograf i Stockholm i större delen av mitt vuxna liv, i 15 år då. Bodde i Stockholm. Det är en väldigt fin natur i den stora staden. Så det är så jag blev kär i den nordiska naturen och det nordiska ljuset också. Men så småningom så det räckte inte riktigt till den natur som finns i Stockholm. Så jag ville gärna komma upp till Lappland. Så det här landskapet som jag bor i, som det är det absolut bästa jag vet. Jag har ändå rest världen runt och sett det mesta, kan jag påstå, men det som finns här uppe i Lappland, så det är väldigt unikt och det är väldigt äkta också. Att kunna vara i en härlig skog på en myr eller uppe i fjällen helt själv, så det är helt underbart tycker jag. Så jag tänkte, som Hanna var inne på tidigare, så det går jättefint att ställa frågor på slutet, så det är 10 minuter, en kvart. Jag brukar hålla på ungefär 45 minuter, men om det blir 50-55 minuter så ni behöver lämna rummet, så är det fine. Jag kommer inte ta åt mig personligt att ni inte tyckte om det här, utan ni behövde gå, så det är ingen fara. Men så fort jag är klar med bildvisningen så tar jag emot lite frågor. Så ska jag ta och dela min skärm så här. Så, perfekt. Slow Photography heter mitt program. Och egentligen är det... Det här är baserat på min andra bok, en författare som heter Göran Segerholm som skrev den här boken. Och boken heter I huvudet på fotografen Serkan Güneş. Vi kunde inte hitta något bättre uttryck för just det här med slow photography. Långsam, jag är väldigt långsam fotograf, men det låter ju väldigt negativt, så vi ville inte ha med det på det här sättet. Men Göran är en av Sveriges absolut vassaste fotopennor. Jag tror han stod vid en bro till Riddarholmen i Stockholm och tittade på några turister. Och han var inne på, alltså jag tror han bara tajmade hur många sekunder tar för en turist att ta en bild. Och det var inte mer än kanske 3-4 sekunder. Så alla tog upp sin kamera, tog en bild, tog ner igen. Och det är max var det 10-15 sekunder om den här turisten skulle vilja komponera en ordentlig bild också. Och då började jag jämföra han med min fotografering. Så jag kan ju hålla på kanske en kvart 20 minuter för en komposition. Jag kan leta efter mina motiv i 45 minuter till flera timmar. Så för mig är det är hantverket som är väldigt, väldigt viktigt. Så att allting ska vara rätt och jag ska inte ha bråttom när jag jobbar. Så det är extremt viktigt för mig att allting känns riktigt, riktigt rätt.
Och någonstans vill jag påstå att det här syns i mina bilder också. Att jag inte är stressad när jag tar mina bilder. Så det får ju ta sin lilla tid. Eller stora tid i det här fallet då. Så jag tyckte att det var en bra jämförelse som Göran fick med i boken. Att snabbmat kontra långkok då. Snabbmat blir man också mätt på som långkok. Men själva processen tycker jag att det är mycket, mycket roligare fram till att ta den här bilden. Att det är, jag jobbar med hantverket, jag jobbar med tillskiftobjektiv som jag ska komma tillbaka till. Jag jobbar alltid på stativ. Jag är en ganska klassisk eller ja, traditionell landskapsfotograf. Jag märker ju att det är väldigt många som håller på med det här med nyskapandet. Och jag har aldrig varit en sån nyskapare. Jag tittar gärna bakåt eller inte framåt så mycket. Utan jag kollar lite grann hur de riktiga duktiga landskapsfotograferna har jobbat genom åren. Och det är det som jag har som förebild, om man säger så. Och inga sneda horisonter, svartvita, riktigt korniga och motljusbilder, om ni förstår vad jag menar. För mig är det här klassiska landskapsfotografen som är mycket viktigare. Och jag är hellre en förvaltare på det sättet. Och jag vill ju då ändå påstå att det här klassiska landskapsfotografin behöver inte vara tråkig. Så det är det jag försöker jobba extra mycket med. Och jag vill lyfta fram landskapsfotografin, att det ska komma in i fina rummet. Och det är arrangörerna som ser till att jag är här idag. Det är ett väldigt bra steg, tycker jag. Det är hantverket som jag var inne på, som jag tycker att det är lite extra kul. Jag älskar ju teknik, så att allting ska vara rätt. Jag är väldigt nördig på det sättet. Så jag lämnar ingenting åt slumpen. Så jag ser till att jag bländar upp och bländar ner och använder rätt slutartid, alltid på stativ. Så det värsta jag vet att komma hem, att en bild som inte fungerar på grund av fel teknik. Det är därför teknik är väldigt, väldigt viktig. Men med det sagt så är känslan ännu viktigare. Men i mitt tycke så är jag inte perfektionist när jag skapar mina bilder, så tror jag inte att jag kan få fram den här känslan heller. Men ni som kanske tror att vi landskapsfotografer går runt i naturen och det är härliga solnedgångar och det är bara speglingar överallt och det är vackert ljus, och så är det tyvärr inte. I de flesta fall ser det ut ungefär så här. Den här bilden är tagen upp i Abisko. Så just det här med vänta in ljuset, eller vänta in vädret, eller vänta ut ovädret. Så det är det vad det oftast handlar om. Det vackra, det är fantastiska ni ser i mina bilder. Så det är kanske på en 10-dagars vandring, så är det en härlig kväll i bästa fall. Så får man till allting som man vill. Så här var jag uppe i Abisko, som sagt. Jag var nere i Delta, precis vid Abisko deltat. Jag tyckte att här fanns det definitivt potential. Och jag tog en bild bara för att se vad man kan göra här. Och ungefär 3-4 dagar senare så kom jag till samma ställe. För jag tyckte att molnen och alltihopa såg mycket, mycket häftigare ut. Ljuset var helt rätt. Och det är återigen exakt samma ställe. Jag backar här. Men du ser, liksom, det var mycket mer vatten. Och formationen kom fram och det rätta ljuset. Så det här med återkomma, det har varit en väldigt viktig del av min fotografering. Ibland är det som i det här fallet, jag återkommer efter 3 dagar. Men det har hänt att jag behövde återkomma efter flera år till vissa motiv eller vissa drömbilder. Och det älskar jag verkligen, att börja känna igen någon sten eller en tall i landskapet efter flera år. Så det är häftigt. Och jag har då aldrig kameror hem när jag fotograferar. En av anledningarna är att det är väldigt sällan jag ska komma till ett motiv där allting är helt perfekt och jag ska bara lyfta kameran från magen till ögat och fotografera.
Jag har ju nog fotat, som du förstod, 17 år, så det har aldrig hänt mig. Det är därför jag går runt kameran nedpackad i ryggsäcken. Och jag måste ju känna att det ska vara värt att ta upp kameran. Det är nummer ett. Det är därför jag aldrig brytt mig om någon kamerarem. Och det är en del av min disciplin också. Så jag måste ju gå runt och känna det här finns det potential. Det här skulle jag kunna verkligen utforska mer med min kamera. Tycker inte att det är värt det, så då kan jag gå runt i flera timmar utan ens ta upp kameran. Och det, folk som hänger med mig tycker att det är mer bara letandet än fotograferandet. Men det är så det är faktiskt. Det är som att fiska, kan jag tänka mig. Det är liksom själva sitta i en liten båt och bara vänta och bara njuta av alltihopa. Det är inte själva fångandet. Annars hade det hetat fånga fisk, inte fiska, kan jag tänka mig. Sen är det här med upplevelser. Så det är nog flera år sedan jag har slutat försöka förmedla det jag upplever i naturen. För det är så många saker som vi inte kan få med i en bild. I de flesta fall så är det, ljuset är häftigt, det kan jag ta med. Men redan från 3D till 2D så en dimension försvinner. Så jag kommer inte kunna få med allt jag upplever i naturen. Det är därför jag tänker ju oftast i de där fotografiska banorna. Inte bara hur jag känner. För det kan ju hända, liksom, det är jättehärliga dofter. Och det blåser på ett härligt sätt så att jag känner lite extra för det. Men sånt där är omöjligt att få med i bild. Det är därför jag tänker ju oftast, men hur funkar en bild? Och det här är en ganska vanlig spegling, det är vid Marsfjäll och i södra Lappland. Jag tänkte då, det här är den klassiska bilden som man ser en härlig spegling och tar, men för mig är det en ganska platt bild. Så det är, när jag tittar på den, hur vackert den är, så jag tröttnar jag ganska fort. Jag söker lite mer djup i bilden. Och i det här fallet, så jag bara går 100 meter till höger, så hittar jag den här udden. Och med det här fina trädet då. Och plötsligt har jag skapat mer djup i bilden. Som ni ser så flera lager. Så udden kommer ju, sen har vi vattnet, speglingen, själva berget, molnet och så vidare. En sån bild skulle jag kunna titta mycket längre på. Och det är så fungerar betraktaren också. Annars är det finns risk att man tittar på en platt yta och man tröttnar på det, sen är det till nästa bild. Så jag tycker att det är extra roligt att kunna jobba med det här med att skapa djup i bilder. Nu är vi uppe i Svalbard och jag sitter i en zodiakbåt och vi är ju bland kalvningsisen och det är underbart här som när isen smälter i det här området och det smattrar ju så mycket så det är otroligt häftigt ljud. Och jag tyckte att det var som liksom, det var ju aldrig tyst och jag tyckte att det var underbart. Och här finns det isbjörnar, så är man inte lika kaxig heller. En liten gummibåt, så det är för en isbjörn ingen match. Så man är lite orolig. Och samtidigt är det ganska ruggigt kallt, som ni ser att det är ganska mulet väder. Sen jag väntar på en liten öppning på himlen som gav mig det här varma ljuset i bakgrunden. Men allt det här som jag upplevde på plats i den här gummibåten, de finns ju inte i bilden. Så nu kan jag återberätta för er, men ni hör inte det, så ni känner inte hur kallt det var och ni är inte rädda för isbjörnen heller. Det är därför det är för mig den fotografiska bilden är mycket, mycket viktigare. Här tänker jag på att jag ska ha en närhet i förgrunden. Jag är väldigt låg och nära till första isbitarna här. Sen bygger jag vidare med mellanpartiet och mot bakgrunden. Så jag tycker att det är ett väldigt vettigt sätt att tänka som fotograf. Bara lägga undan det man känner utan tänka mer i hur fotografin fungerar. Men jag ska inte säga att jag inte fotar utan känslor. Det är tack vare det jag känner för motivet
har jag stannat till och lyft min kamera. Så det är utgångspunkten. Men direkt efter så tänker jag på bilden istället. Ja, nu är jag i världens största sandlåda. Vi är i Saharaöknen. Det är en häftig resa jag gjorde för några år sedan. Jag tog buss över Atlasbergen och hamnade i det här fina området. Gå i sand är ungefär som snö, om inte det är värre. Så man rullar ju väldigt mycket bakåt när man försöker komma upp i de här fina sanddynerna. Jag är uppe på en sanddyn som är ungefär 300 meter hög. Jag kom upp dit och det var väldigt kämpigt och jag bara en liten flaska vatten då. För att det, ja, jag visste att solen kom ifrån sidan här, västläge, och det är kvällssolen jag vill ha så att jag ska få de här hårda skuggorna på österut. Så det här tyckte jag att det är ett väldigt bra ställe att sitta och vänta på. Och jag på den toppen väntade ungefär 2 timmar. För att jag ville komma upp dit på en vettig tid och hinna komponera min bild också. Så det, som ni låter så är det väldigt, väldigt kämpigt ibland. Men för bilden egentligen har ju just den här resan har ju ingen betydelse. Så hade jag råd med att hyra en helikopter som skulle droppa mig på den här toppen. Så hade jag tagit exakt samma bild. Det är därför jag tror inte på det här med liksom snacka en bild bättre om man säger så. Så jag, för min utgångspunkt är jag måste ha en riktigt bra bild. Sen genom berättelsen kan jag förstärka det. Men om bilden är inte där så kan jag berätta hur mycket som helst så kommer jag ändå inte bli riktigt, riktigt bra. Det är därför jag just själva äventyret eller själva mycket jag har kämpat, hur många mil jag har gått och så vidare. Så för mig har det absolut ingen betydelse. Nu har jag ingen Rolls Royce, men jag skulle lika gärna veva ner rutan och fotografera från en sån lyxig bil och ta en sån bild. Så för mig inte betyder den bilden mindre om man säger så. Så för mig är det viktigt att bilden i sig kommer att vara bra utan den berättelsen. Det är därför jag har jobbat väldigt mycket med så kallade solobilder. Så väldigt sällan jag gör något projekt eller serier. Så varenda bild vill kunna stå för sig själv då. En klassisk fråga jag får när jag föreläser. Just varför jag fotograferar natur då. Och varför är det aldrig människor i mina bilder. Ja, de tycker jag de är i vägen då att börja med. Så sen är det, jag har ju i många år har jag jobbat med så kallade tidlösa bilder. För att jag vill inte att någonting i bilden ska avslöja från den här tiden om man säger så. Någon går med någon viss jacka eller någon skoter eller någon bil eller någon stuga. Så då börjar ju betraktaren direkt få en koppling till en viss tid. Och det är det jag försöker ta bort. För den här bilden jag kunde lika gärna tagit för 30 år sedan eller i förrgår. Och det är det som jag tycker att det är lite extra roligt. Sen kan jag absolut berätta när den är tagen. Men betraktaren ska kunna komma in i bilden utan att behöva veta när den är tagen. Det tycker jag är lite extra roligt. Sen att jag älskar att känna mig liten i naturen också. Det tycker jag att det är en av anledningarna som gör att jag dras till de här lite häftiga vilda miljöerna. Där jag känner mig väldigt liten och där naturen fick vara om man säger så. Och det är, jag är uppväxt i en storstad, jag är från Istanbul. Och där är man mer eller mindre uppfostrad för att bli lite kaxig för att kunna överleva. Men i naturen är det hjälper ju inte. Det är helt andra regler som gäller. Och man verkligen landar tillbaka till jorden. Och man känner okej, det är inte jag som bestämmer här. Vilket tycker jag att det är extra, extra roligt. Nu tänkte jag prata lite om komposition. Så när jag undervisar i landskapsfotografin så är det oftast mina deltagare har mest problem med just komposition.
Och för mig handlar det om självklart i ett, att sätta de här fyra hörnen efter man, vad man känner för de här motiven. Men för att göra det lite enklare så har jag delat upp det här till två olika kategorier. Det första vill jag kalla för centripetala komposition. Och det här är Görans projekt förstås, så han ville kalla det här för centripetalt och centrifugalt komposition. Jag sa till Göran, jag kommer inte ens kunna lära mig hur säger man det här liksom egentligen. Men han tyckte att det här var det absolut bästa uttryck som fanns. Och så jag lärde mig så småningom. Centripetala kompositionen ungefär, så ser det ungefär så här. Och det finns oftast en intressepunkt. De flesta djur eller blombilder som ni ser, ser ut ungefär så här. Att det finns ett motiv och resten är ganska tunt. Och bilden fastnar inne på en yta. Och det är inget ont om den här typen av fotografering, men det är absolut ingenting för mig. Jag tycker att det är uttråkigt. Så jag tittar ju på det här, tycker att det är okej, landa i det. Men jag letar efter någonting annat. Jag vill gärna att betraktaren ska tänka utanför själva rutan. Och det här är då centrifugala kompositionen. I det här fallet är det, bilden börjar ju inne i rutan, men får jättegärna gå utanför. Så som ni ser de här björkarna, så det är bara när det, alltså nästan rötterna som jag har tagit med i bilden. Och resten av, för de flesta mest intressanta delarna, ligger ju utanför min ruta. Men det är tack vare den typen av komposition så jag aktiverar hjärnan hos betraktaren. Betraktaren får ju tänka, ja, men okej, hur går den här träden uppåt? Och, så jag tycker väldigt mycket om att bygga bilder på det här viset. Så lite tajta kompositioner, inte bjuda på för mycket. Och det här med lämna en del av bilden utanför rutan, tycker jag att det ska ni testa att jobba med. I det här fallet så är någon som skulle beskriva den här bilden för mig. För någon, ja, men du har de här riktigt långa träden i skogen, så det är en grön bild. Jag gick igenom arkivet, jag hittade inte det, så kom ju den personen hem till mig. Så går vi igenom mitt arkiv, så hittar den personen. Bara, yes, det var den här jag menade. Jag tänkte, ja, men ja, visst, långa träden ligger i backen. Men personen kommer ihåg det här som att det är riktigt långa träd i skogen. Men ser ni hur hårt kapade min komposition är där uppe? Men hjärnan kompletterar gärna detta. Så det är därför jag tycker att det är ett väldigt intressant sätt att bygga bilder. Börja precis nedanför fötterna och gå en bit uppåt, men inte hela vägen ut. Så det är lite extra spännande, tycker jag. När jag håller workshop oftast frågar jag, ja, men vad är huvudmotivet här? Nu är vi några stycken här och det är svårt för er. Men tänk, vad tycker ni? Vad är huvudmotivet? Är det stenen? Är det pölen? Är det stora klippan? Eller himlen? Så egentligen är det alltihopa. Så det är det här som jag har försökt att komma ifrån. Just det här med att ha bara ett huvudmotiv i mina bilder. Så tar jag bort något av dessa element så blir bilden mycket fattigare. Så det är därför jag tycker om att kombinera många bielement eller huvudelement. Utan att de ska börja konkurrera med varandra. Och även om de är väldigt starka, nu är vi nere i Skåne, Haväng, otroligt vackert ställe. Den här tallen tror jag det är Sveriges mest fotograferade tall. Jag var där med en kompis och jag tänkte, wow, vilken tall, det här måste jag fotografera. Då sa han till mig, ja, det är många som har varit på den så det är ingen idé. Ja, det var som att skicka en inbjudan till mig, det är klart jag måste ta en särkanbild på den, tänkte jag. Så jag tycker ändå att det här är en av de bättre bilderna på den här tallen. Så, för att jag var där när ljuset var som bäst och jag hittade en intressant förgrund också. Och det här molnet som ni har i bakgrunden ser ut som ett berg. Och det finns inga sådana berg i Skåne heller. Och fullmånen hade jag också. Det är därför jag tycker att jag kunde kombinera många starka motiv.
ändå inte ha för rörigt, utan det finns en balans i bilden. Just det här med balans har jag också jobbat extra mycket med. Nu det är en liten parentes här, så när jag berättar hur jag tar mina bilder, så ni ska nog inte tro att jag går runt och tänker på det här sättet, för det blir en sån väldigt tråkig fotografering. Jag fotar efter liksom det jag känner, och jag vrider och vänder kameran tills allting känns rätt. Men jag har gjort det så länge liksom, så jag släpper inte förrän det känns 100% rätt. Men jag behövde efterkonstruera det här för att skriva ner i boken. Hur tänker jag? Vad gör jag? Varför bilder fungerar på det här sättet? Så det här med balans är väldigt viktigt, tycker jag. Så jag har inte så många tomma ytor i mina bilder. Utan tomma ytor så blir det väldigt svårt att skapa djup. Men de försöker jag minimera. Jag vet att det är många som stör sig på att det är väldigt tajt där på himlen ovanför Akka. Men det, jag vill inte ge mer himmel än så här. Det räcker liksom. Det ger en intim känsla på det här viset. Så jag gillar att bygga tajta kompositioner. Upprepningar är också ett väldigt bra sätt att skapa djup i bilden. Om ni tänker på en, två, tre, fjärde pölen med två stenar i. Det är så jag egentligen började komponera. Jag tänkte att det är jättefint, två härliga stenar i en pöl och mot havet. Nu är vi i Stockholms skärgård då. Men tänkte jag liksom, men det är inte tillräckligt djupt. Jag behöver lite mer djup i den här bilden. Så backar jag, hittar en pöl till. Så går tillbaka en till. Till slut så hittar jag den här som en pil nästan. Så och flera pölar efter varandra som skapar det här djupet. Och självklart för skärgården kanske inte så här för de flesta. De vill ha de här öppna ytorna. Men för mig är det de här detaljerna som finns på klipphällarna. Det är det som är skärgård för mig. Det är därför jag bygger bilden på det här sättet. Nu är vi i Skagen. Ja, det är berömda Skagenmålarna. Det är ju, när jag var där för första gången 2008, så då förstod jag varför de blev så förtjusta i det här ljuset, Skagens ljus. Och det är, men utan bild, utan komposition och utan formationer, så är ljuset egentligen väldigt svårt att jobba med. Så jag fick verkligen gå runt och hitta intressanta mönster. Det här är lite häftiga sanddyner. Råbjer Mile heter det här naturreservatet. Det är strax söder om Skagen. Det hade regnat och så började det torka. Det svarta kommer ju från regnet och sanden. Och den här bilden är tagen direkt efter solnedgången också. Jag ska prata mer om just det här med ljuset, men det är inte direkt solljus, utan solen har gått ner. Det är ett jättehärligt eftersken. Det är då den är tagen. Det är därför det är vackra rosa himlen. Och det är lite blått också. Kommer fram. Och det var roligt för att just det här. Nu när jag bor i Gällivare, jag kallar det här för midvinterljus. När solen inte ens kommer upp under de här 3-4 veckorna, så har vi det här rosa bandet. De här lila färgerna. Och jag visste ingenting om det när jag tog den här bilden. Så det är jättehärligt att få sådana återkopplingar. Just inramningar har jag också jobbat väldigt mycket med. Så någonstans måste vi begränsa bilden. Så naturen fortsätter i oändlighet. Men någonstans måste vi bestämma vilka hörn och vilka kanter vi ska sätta. Den här tallen som du ser lite upp till höger, det är där var mitt huvudmotiv, eller det är det jag tyckte att det var jättehärligt och jag ville ta en bild på det. Det var en levande, sen är det dött också i backen. Men sen jag tänkte, men det blir bara ett motiv. Jag behöver skapa en bild genom att kombinera lite flera motiv. Så backar jag lite. Det där med backa kan man göra antingen fysiskt eller optiskt. I det här fallet så går jag liksom fysiskt bakåt. Till slut ser jag lite mer färger från björkarna. Och lite
färg i backen också. Så blev det här, den här tallen var en liten del av bilden till slut. Men den här inramningen tycker jag att det gör att man fokuserar in på tallen. Så återigen, så bilden är mycket viktigare än motivet för mig. Så det, även om det är väldigt häftigt exotiskt motiv, så jag tänker ju oftast, funkar det här i bild? Ett annat upplägg som, eller koncept vill jag säga, jag har jobbat med just det här med möblera ett rum. Så jag, om man tänker efter, så man skulle aldrig ställa alla möbler mitt i rummet och på samma höjd. Eller hur? Så man sprider gärna möblerna lite höger, lite vänster. Sen man försöker en välkomnande intryck också. Det är så jag bygger mina landskapsbilder. Det här är inte medvetet, men det här är i efterhand så har jag kommit fram till att det är så jag tänker när jag komponerar. Så det ska vara en väldigt välkomnande, liksom, kom in i bilden, en dörrmatta eller en entré. Sen möblerna ska spridas på olika ställen i det här rummet. Och himlen, det är fönstret för mig. Ett rum utan fönster kan det vara ganska tråkigt också. Så ni som försöker skapa mer djup i era landskapsbilder, testa det här med möblera rum. Det tycker jag kan vara häftigt. Just det här med ingångar också som jag har jobbat med. Nu är vi uppe i Abisko, en härlig höstskog. Det är ingen riktig stig, det kan vara djurstig som går här till höger. Men det är det sättet jag komponerar på det här sättet, så att betraktaren ska komma in i bilden. Så känner sig välkommen in i bilden. Men ibland finns det som riktigt häftiga motiv. I det här fallet den här fina stenen. Nu är vi på Fårö. Som dominerade på det här fina stranden. Jag tänkte, ja, men jag offrar min ingång i bilden. Men den får ju bara, ibland kan man stoppa betraktaren. Det är därför att placeringen av olika motiv är extremt viktigt. När jag berättar så här om hur jag bygger mina bilder, det här är den klassiska landskapsfotografin egentligen. Det är därför jag försöker ju ta bort det här med liksom, vi går runt med en kamera runt halsen med Gore-Tex-kläder och bara liksom, ja, knäpper kort. Nej, vi fotograferar, så det är absolut inte. Så jag har mycket större respekt för just landskapsfotografin. Så det sker ju väldigt mycket här uppe i huvudet och i hjärtat förstås, för att kunna skapa de här bilderna. Och det är, i mitt fall är det ingenting lämnas åt slumpen. Nu är vi i en härlig skog i Stockholm. Och vi hittar ett uttryck i boken som heter rävhöjd. Och det här kommer ju från att Göran märker att jag är på knäna hela tiden och fotograferar. Så inte att stå på en ögonhöjd. Och ni som kanske fotograferar lite porträtt och tänk på att fotografera barn. Man har tänkt på liksom, det är regel ett, gå ner på knäna och komma till samma nivå med barnet. För att få en connection. Så det är exakt samma sak när man fotograferar natur, tycker jag. Står jag på ögonhöjd, de flesta av mina förgrunder, de ligger ju faktiskt i backen. Det är väldigt tråkigt att titta på dem uppifrån. Det här fågelperspektivet, varenda bild är drönarbild idag som är väldigt, väldigt tjatigt tycker jag. Det är därför jag tycker att man bara kommer ner på samma nivå till mina motiv. Och då märker jag att liksom, okej, jag ligger ungefär på rävhöjd ungefär. Och en räv som går i en skog som säkert upplever skogen på ett helt annat sätt än vad människan gör. Så det är därför ner, tycker jag. Okej, redan 40 minuter. Jag ska... ja, ni som har bråttom så ber jag om ursäkt. Men det är... ja, jag kör på här. Det finns två typer av landskapsbilder. Det första är det klassiska grand landscape, eller det stora landskapet. Det är väldigt, det ska vara vidvinkelbild. Nu är vi nere i Afrika. Det här är Tarangire, jättenationalparken, och det är fantastiska baobabträd. Morgonljus och dramatiska mål. Det är klassiskt för stora landskapsbilden.
Jag kan gärna ta det med teleobjektiv också. Men det viktiga är att man ska känna sig liten. Det ska vara riktigt stora ytor. Man ska se att det här är stort. Det är det som är det klassiska stora grand landscape. Och återigen, jag kan ju ta en väldigt tight komposition med teleobjektiv. Ändå man ser att de här, det är inga buskar det här. Det är björkar som ni ser. Och det är en jättehärlig ravin i Rondan, en nationalpark i Norge. Så det här är då, det är återigen, liksom det krävs ju väldigt mycket resa, väldigt mycket planering. Det kostar väldigt mycket att ta de här stora landskapsbilderna. Och dramatiskt ljus är det ganska intressant också. Sen det här lilla landskapsbilden, det intima landskapet. Det här nere i Kilimanjaro i Tanzania. Och jag är väldigt dålig på växter, men den är väldigt tjocka blad i alla fall. Så det här har jag hittat i ett litet område och jag tyckte att det var så vackra färger på den. Och det är en av mina absolut bästa bilder från Afrika. Och det kommer ju från att vara en växt. Det är lite häftigt tycker jag. Man behöver inte resa lika mycket, lika långt för att ta den här lilla landskapsbilden. För bara vilken skogsdunge som helst som är utanför hemmet så kan man hitta. Och det är väldigt bra faktiskt kunna öva. För bildens uppbyggnad funkar exakt på exakt samma sätt när man ska jobba med den här lilla landskapsbilden. Så jag älskar ju faktiskt uttrycka mig på det här sättet också. Inte med det här stora landskapet bara. Återigen, jag kan gärna ta med teleobjektiv också. Men skillnaden är liksom, jag är mycket nära. Jag känner mig inte liten längre utan jag har kommit nära så jag kan ju känna ta på resten motivet. Men så det kanske inte jag är den enda som jobbar på det sättet, men jag har ändå försökt att kombinera det här lilla och stora landskapet. Och det är det jag kallar för det djupa landskapet. Det här är en klassisk bild på vilken turist som helst som kan hamna i det här rätta landskapet i rätt ljus och rätt tid och kunna ta den här klassiska speglingen. Men för att ta någonting eget, något personligt, så behövs det lite mer arbete. Det är samma bakgrund, jag backar den till här. Men jag går och letar efter, i det här fallet är det bara lite vass i förgrunden. Men det här, jag vill skapa något eget. Och det är just den här förgrunden som gör att bilden blir till min egen bild. Bakgrunden, det tillhör alla om man säger så. Alla tycker att det är jättehäftigt i bakgrunden. Men den här förgrunden, det är där bilden är tycker jag. Och den förgrund väljer jag absolut med väldigt mycket omsorg. Tänk nu på just det här stora landskapet. Den finns i bakgrunden, eller hur? Och det lilla landskapet, den finns i förgrunden. Men de har jag kopplat ihop. Tekniskt är det mycket, mycket svårare att ta det här. För jag kommer ju väldigt nära för att skapa en närhet. Vilket gör att skärpedjupet räcker inte riktigt. Det är därför jag jobbar med tilt-shift-objektiv. Eller behöver blända ner väldigt mycket. Men det här, på det här sättet så skapar jag en helt annan connection. Alltså en relation till motiven också. Och mellanpartiet ska vi absolut inte glömma. Det leder oss till bakgrunden. Och för mig är det som sagt en bild som... Hur vet jag att det här är en bra i det djupa landskapet? Och så, jag måste ju bara se till... Att min förgrund ska klara sig själv utan den bakgrunden. Om förgrunden i sig kan vara som en intim landskap, då vet jag att jag har hittat en väldigt bra förgrund. Så det här konceptet har jag jobbat väldigt, väldigt intensivt med de senaste åren. Nu ska vi prata lite om ljuset. Så nu har det gått 45 minuter, men ge mig några minuter till så kör vi. Ja, det finns absolut inget dåligt ljus. Det går ju att fotografera i vilket ljus som helst. Men
Och det här är ett väldigt stort men också. Det går inte att fota vad som helst i vilket ljus som helst. Just det är något vi måste verkligen bemästra. Det hårda ljuset, det direkta ljuset, det är inget som jag tycker att det är så spännande. Och det är därför en av få bilder som är konverterat till svartvitt. Det var väldigt hårt ljus, men det var häftigt dramatiska moln. Så jag var tvungen att ta en tall som växer på en sten. Jag var tvungen att ta den här bilden. Men det blev alldeles för hårt ljus. Det direkta ljuset funkar inte på många motiv. Men nu är vi i Saharaöknen igen. Så här vill jag inte ha det här mjuka ljuset. Här behövdes hårt ljus för att få fram de här fina linjerna. Men det är inte många motiv som jag tycker att det fungerar bra. Annars är det när solen ligger nära horisonten. På morgon eller kväll. Det är då jag tycker att det är väldigt intressant att fotografera landskap. När vi skärar lid. Det här är ett väldigt vackert naturreservat i Skåne. En tidig morgonljus. Och här är när man fotograferar i medljussituation. Det är oftast man tyvärr får sin egen skugga i bilden. Och om man kollar i förgrunden här, precis den här trädet som jag står framför. Den är lite extra bred, det är för att det är min egen skugga. Om man kollar lite högre upp så den böjer sig på ett konstigt sätt. Och så här har jag löst på det sättet. Men annars kan det vara väldigt besvärligt med egen skugga i dessa bilder. Men det här gyllene ljuset man jobbar med tidig morgon eller sent kväll. Som det är verkligen, man kan fotografera vad som helst så blir det vackert. Så jag älskar det här morgonljuset eller kvällsljuset. Och sen är det om man ska behöva jobba mitt på dagen till exempel. Så, men då kan jag verkligen leta efter moln. Så jag alla tycker att, så mitt efternamn förresten betyder sol, men jag älskar ju moln. Så det är inte själva solen jag letar efter när jag fotograferar. Jag vill ha mycket moln i mina bilder. Och det är det som skapar dramatik också. Just direkt före och efter ovädret så kan det bli väldigt häftiga ljusspel. Och det jobbar jag gärna med. När vi Lake Manyara nationalpark i Tanzania. Sen jättedramatiska moln som håller på glider in. Och det här mjuka ljuset är det mest underskattade ljuset. Och det är ju när det är helmulet, det är grått ute. Och det är de 90 av 100 pers kommer att säga att det är tråkigt väder. Vi ska inte gå ut och fotografera. In i skogen, säger jag bara. In i skogen, då har ni alla färger. Eller lite duggregn. Absolut, den här bilden är tagen i duggren. Helt fantastiska färger. Den är tagen uppe i Björkliden. Det här är en av mina mest ifrågasatta bilder. De bara, hur mycket Photoshop är det? Ingenting. Och det här var självlysande urmunkar. Men det var en sån regn, det var i luften. Så det regnade aldrig, men när jag bara tittade på mina kläder, allting var blött. Det var så fuktigt i luften, vilket framkallar färg i det här fallet. Det här är sjöfallsgraniten kallas, de här stenarna ligger ju här ute i Stora Sjöfallets nationalpark. Den här färgen, det är de flesta som har kommit hit och tycker att nej, jag såg inte den här lila färgen. Nej, för att du har kollat när det var direkt solsken. Gå in i den här fina skogen en mulen dag, när det är lite duggregn, då kommer den här fina färgen fram. Ja, nu kör jag på lite för att det är 50 minuter som har gått. Men det är som sagt, tekniken ska sitta rätt. Och det är tack vare att tekniken sitter helt rätt så behöver jag inte tänka på det. Så jag tänker ju bara på känslan och kompositionen och ljuset ute på fält. Jag tänker inte på liksom hur mycket jag ska blända ner, blända upp. Vad är det för inställningar? De sitter i ryggmärgen. Det är därför det är extremt viktigt. Så, och väldigt mycket övningar. Och man får absolut inte gå på en resa med en nyköpt kamera till exempel. Så det är väldigt viktigt att alla inställningar och all utrustning man har, objektiv och
kameror. De har man jobbat in med, tränat på hemmaplan. Jag har haft många workshops nere i Tanzania. Så kommer ju en deltagare som har med en nyköpt kamera. Det tog ungefär 7 dagar för den personen att lära sig den här kameran. Och då var det dags att åka hem. Och det är bortkastad tid och pengar tycker jag. Så man måste ju kunna utrustningen. Och det gör vi bara på hemmaplan. Och sen de flesta undrar hur det här med Photoshop, liksom, hur mycket behöver man göra? Det här är ett bra exempel. Så är det en tall jag har fotograferat underifrån. Självklart vi måste efterbehandla bilderna. Det är som att lätta upp skuggorna, dämpa ner höglagrarna. Det är det klassiska kontrastarbetet. Men jag klonar aldrig bort någonting, jag klonar aldrig in någonting. Det är ett klassiskt exempel. För att inte krita ut himlen så att det inte blir kritvit på himlen, så har jag underexponerat bilden. Sen kommer jag hem och lättar upp. Så det här är färdiga bilden. Och det här tar mig ungefär 1 minut att fixa. Så jag är ingen som sitter flera timmar vid datorn och redigerar bilder. Jag gör så gott jag kan och så mycket jag kan ute på fält. Så lite som möjligt vid datorn. För jag vill ut och fotografera. Och det här med att få till det här långa stora skärpedjupet. Och det går ju fokusstacka. Och eller använda tilt-shift-objektiv. Så det är använt av båda teknikerna. För att jag gillar att ha det här liksom oändliga skärpedjupet. Från absolut första stenen till himlen. Och det är ganska enkelt i Photoshop. Så jag tänker, mörkt ska vara mörkt och ljus ska vara ljust. Annars det finns alldeles för många HDR-bilder där liksom man har tagit bort alla skuggor och tagit ner alla högdagrar, så får man en platt bild. Så det är viktigt att få till det här. Och som jag brukar avsluta med, så hemma i soffan blir det aldrig nya bilder. Man måste ut och fotografera. Så det krävs lite motivation förstås. Så då kan man dela sina bilder på sociala medier eller göra böcker. Så man behöver lite grann någon push någonstans. Så ni som har sett det här programmet förut, så det är därför er har jag valt ett par nya bilder från Gällivare. De ska jag bläddra lite snabbt så att ni känner att ni har sett någonting nytt också. Så vi är i Muddus nationalpark, ny snö. Ursäkta att jag bläddrar på här. Och en ny serie som vi jobbar med, öppet vatten, open water. Väldigt svårt att hitta öppet vatten under vintern här uppe. Så allting hamnar under is och snö. Men en serie som jag har hittat, en liten bäck som är öppen. Här har jag jobbat några gånger med. Så resan fortsätter som ni ser här. Så för mig handlar det verkligen komma ut. Och känna för sitt motiv också. Utan att jag brinner för mitt motiv så skulle jag aldrig kunna ta de här bilderna. Jag brinner inte för stadslandskapet. Men jag brinner för de här vackra tallarna som växer på en myr. Det är min drivkraft i alla fall. Tack ska ni ha. Så ska jag... så här. Stoppa. Ja, 55 minuter. Men återigen, så inga problem att ställa frågor. Så jag är här ett tag till. Hör ni mig? Tack så jättemycket. Ja, tack. Superintressant och väldigt inspirerande. Vi ska se, ni kan alltså... Om ni vill ställa en fråga kan ni unmuta er själv nere där i vänster hörn på mikrofonen, trycker ni då. Och så ställer ni fråga, eller så kan ni skriva i chattboxen som är rakt nedanför. Så tittar vi på den, så det är frivilligt. Oj, så stor skulle inte den bli. Jag funderar på lite grann, vad har du själv för utbildning? Har du studerat eller är du självlärd? Jag är autodidakt. Men när jag bodde i Stockholm så har jag suttit otaliga timmar på läsesalongen. Alltså kulturhusets bibliotek.
Och han har gått igenom alla fotoböcker där. Så. Jag älskar ju bild, så jag gick in hårt på det här och försökte lära mig själv, och det gick bra. För du nämnde ju lite förebilder och sådär, men du sa inga namn. Är det någon du skulle vilja namnge sådär som du tycker är intressant fotograf att titta på? Ja, egentligen, alltså det blir väldigt klassiskt svar, så svarar jag också när folk frågar vad jag lyssnar för musik. Då säger jag lyssnar på bra musik, jag älskar bra musik. Så är det med bilder också, jag älskar bra bilder. Om det är en tagen med en iPhone eller en storformatskamera från USA spelar absolut ingen roll. Men generellt kan jag tipsa om 50 nya bilder varje dag. Jag försöker ju titta på 50 nya bilder varje dag. Och då är det inte bara sociala medier, utan böcker, utställningar. Man kan ju se på hemsidor som är lite bättre. Sen sist sociala medier då. Så då är det lätt att komma upp i 50 bilder om dagen. Och ni som i Luleå har vi ju ställen definitivt att titta på. Och det är inte bara natur- eller landskapsbilder, så all visuell konst så försöker jag titta på som inspiration. Då. Men hur lägger du upp en arbetsdag då? Försöker du liksom vara ute måndag till fredag en arbetsvecka, eller vad... Eller jobbar du efter projekt? Jag tänker också här med uppdragsgivare. Säljer du in dina idéer för eller efter? Eller en mix? Tyvärr finns det ingen fast lön för oss fotografer. Och det är inte bara tyvärr, det är kanske bra också. Så det är då man blir lite kreativ. Men jag tar ju nästan aldrig uppdrag. Utan jag går ut och tar mina bilder. Jag vill inte att någon som sitter vid skrivbordet ska påverka resultatet. Så jag går ut och tar mina bilder, kommer hem och de hamnar i mitt arkiv. Och steg två, men hur gör jag pengar av det här? Så det är, sen en del av min verksamhet är att hålla workshops förstås. Och jag brinner för att lära ut också och inspirera andra. Det är därför föreläsningar och workshops är en viktig del av min verksamhet. Sen säljer jag tavlor förstås, både till privata och företag. Så jag har begränsat upplaga på mina fine art prints. Och, men generellt är det, jag försöker ju vara ute två dagar i veckan. Och sen är det är väldigt många kontorstimmar även för en natur- eller landskapsfotograf. Så man ska ju kontakta nya kunder eller hålla varm de gamla också och komma på lite nya idéer. Det är så jag kontaktar er och bara, ja, hej, jag finns här, vad kan vi göra? Så man får ju som sagt ha många bollar i luften, men det har jag inga problem med. Jag tycker att det är ett roligt sätt att jobba. Hur mycket är du ute och reser normalt sett under ett år? Hur många sådana här längre resor? Ja, det är förra året hade jag 70 resdagar då. Så det är, jag vet inte jämfört med vad, om det är mycket eller lite. Men med en tvååring hemma är det väldigt mycket tycker jag. Så det är mest för att hålla workshops och föreläsningar. Det är bara därför jag reser. Annars för att fotografera så jag är flyttat till Gällivare. Och varför ska jag resa? Jag har all motiv som finns här runt hörnet. Jag har ju skogar, jag har myrar, jag har fjäll. Och sen behöver jag lite kust, så antingen åker jag till västerut eller österut. Så jag har ju väldigt mycket natur här i det här landskapet. Så sen jag flyttade upp hit har jag inte res för att fotografera. Men jag är borta, då är det kanske en vecka, 10 dagar på de här workshopen. Jag tänkte också, hur döper du dina bilder till någonting? En del gillar ju liksom att addera på en titel för att också skapa en känsla till bilden. Jobbar du med det eller? Just bara de begränsat upplaga, den kollektionen. Så jag var tvungen att döpa om, och det var det jobbigaste jag gjorde hela mitt liv tyckte jag. Att komma på ett namn på en bild.
Så de är väldigt tråkiga, men ja, i och med att jag säljer så det verkar fungera. Ja. Ska vi se, har vi några frågor här? Det går bra att räcka upp handen så ser jag säkert här. Och, eller bara prata på. Här var det om. Okej, det var någon som tackar. Var det någon som vinkade? Det var en som tackade på chatten. Ja, det var en som tackar. Tack själv. I chatten. Jag kan väl tacka dig också. Jag heter Joakim Wall. Jag sitter nere på Hammarö utanför Karlstad i Värmland. Och jag har fotograferat så länge. Men upptäckte dig på de här förhållandiga sociala medierna faktiskt. Okay. Det var där jag såg dina första bilder. Det blev otroligt inspirerande. Fantastiska bilder. Och det här med slow photography. Försöken med. Men jag är nog lite för snabb fortfarande. Men otroligt inspirerande och jättekul att få vara med här. Så tack så mycket. Tack för att du var med. Ja, ni som är, bor här uppe, så vi har nog inte bestämt någonting, men jag och Hanna pratar lite så här svagt om att vi kommer säkert hitta på kurser, workshops eller föreläsningar framöver. Eller Hanna? Ja, men det vore jättekul tycker jag att jobba vidare med. Absolut. Så att, och vi har ju mycket fotografer här uppe i Norrbotten. Både som jobbar liksom med naturfoto, men även liksom mer konstnärligt med fotografi. Så att det vore också roligt att se liksom hur de olika delarna skulle kunna gå in i varandra. För att som du har visat idag så är ju ditt jobb extremt konstnärligt också, och hur du tänker i kompositioner och hur man bygger upp bilden och så vidare. Så att jag tänker att det finns nog jättemycket att lära av varandra och inspirera varandra. Det tror jag säkert. Som jag sa tidigare så tittar jag gärna på konst och all visuell konst, och det är inte bara naturbilder, utan det är ju, tycker jag, att det är en modefotograf som ljussätter på ett väldigt härligt sätt. Så kan vara väldigt inspirerande. Kanske inte går det direkt att applicera i mina bilder. Men med den inspirationen kan jag skapa lite andra bilder. Så det är, inspiration behövs alla gånger. Du berättade ju för mig om ett nytt projekt som var på gång. Där du jobbar också med en konstnär. Jag vet inte om du vill berätta lite om det. Ja, jag kan ju nämna lite snabbt. För att det är inte riktigt spikat än. Men vi... En konstnär som har rötterna här i Laponia i Lappland, som vi har blivit goda vänner med sedan jag flyttade upp. Och vi tycker ju om naturen, liksom, vi tittar på naturen med samma ögon, och han målar och fotograferar. Vi har varit ute i otaliga gånger. Det är en ny bokidé som vi har. Det är Taigan som vi dokumenterar då. Och förhoppningsvis blir det en bok då. Och då är det en kombination av fotografier och målningar. Och det är bara när jag tänker på det blir jag inspirerad själv. Jag hade ju tänkt det här med konstnär och fotograf, att göra en kombination i utställning. Och vi har väl tomt någonstans framöver, Kiruna konstgille, men mer än så kan jag inte säga. För jag kan ju inte hitta på saker alldeles på egen hand, men jag kommer att framföra en idé. Ja, det låter jättetrevligt. Och, alltså en fotograf och en konstnär då, som vi har diskuterat. Med landskapsmåleriet som sin grej. Alltså för dina bilder är ju en verklighet, och hennes är också en verklighet. Och spegla dem i varann. Ja, precis. Vi, just med det här projektet, så fort vi har en bok i handen, om vi kommer så långt, hoppas vi kommer så långt, så kommer jag knacka på varenda dörr, så ni kommer inte missa det. Var inte oroliga. Om vi skulle komma på en egen landskapskonstnär då, kan du tänka dig att kombinera dig med en sån också? Självfallet. Absolut, varför inte? Ja.
Nej, för att vi pratade om det faktiskt idag, att vi, hur ska vi fundera, och då ser jag den här kombinationen som skulle vara väldigt skoj att ha. Ja, men det vore jättekul att vara med, absolut, absolut. Ja. Och du, min hemsida, ja, säkringunes.com som jag hade visat, men Hanna har ju mina kontakter också, så det är bara, vi tar det därifrån. Och sen ligger ju föreläsningen kvar. Ja, precis, precis. Att det går ju att hänvisa och berätta om den också. För jag sätter ju anteckna en del om dina olika beskrivningar kring perspektiv och djup och intressant och ointressant och såna här saker. Så att det Nej, men platta bilder finns ju som något uttryck, och precis det var att du, och en bild dök upp, och den hann jag är ju från Stockholms skärgård. Okej. Okay. Och det hann jag känna att det var innan du sa det. Ja, vad härligt, vad härligt. Ja, men jag tar det som en komplimang. Ja. Tarkan, du har fått några frågor här. Finns det möjlighet att köpa dina böcker som du har gett ut? Vart gör man det någonstans? Ja, böckerna är slutsålda. Jag har gett ut 3 böcker. Och jag har slutat säga tyvärr, så det är bara bra att de är slutsålda. Så jag har inga böcker kvar tyvärr. Den fjärde som jag nämnde är på G. Men den boken som min föreläsning var baserad på, jag funderar på att göra en uppdaterad version av det. För det här är en guide till landskapsfotografi. Som jag nämnde, jag vill att den här traditionella landskapsfotografin ska leva vidare för kommande generationer också. Jag har inget emot det här nyskapandet. Men om alla ska fota det där flummiga sättet, så finns det risk att vi tappar klassiska landskapsfotografin. Och det är därför den boken vi gjorde, så den behövs, och den kan jag tänka mig att göra om med uppdaterade bilder, lite nya bilder. Men annars har jag tyvärr inga böcker till salu just nu. Så nu har jag sagt tyvärr ändå. Och sen står det, jag undrar om du, för de foton i begränsade upplagor, säljer de i vissa fasta format, storlekar? Ja, precis. Och de finns på min hemsida. Och de begränsade upplagorna finns i olika storlekar också. Så det är inte bara en viss storlek och ett motiv. Så varje motiv som jag har valt att ha i begränsad upplaga erbjuder jag olika storlek. Och det är från ungefär 50x40 till riktigt stora, kanske upp till nästan 2 meter. Men det beror på om tekniskt bilden, alltså, håller till den storleken. Om en bild som finns i bara 2 storlekar, då det betyder att tekniskt så står jag bara för de storlekarna. Så jag vill inte göra något större, helt enkelt. Så det, där finns det lite olika att välja. Och sen så är det en fråga här. Hur lägger du upp de resor som man kan delta i? Blir det som din idéslow fotografering? Ja, så en vanlig workshop, så är det, då är vi ute 4 dagar till en vecka, och då hör ni mig prata en hel vecka med alla dessa tankar. Så det blir, jag kan inte lära ut någonting annat än vad jag brinner för, och det här är långsamma typen av fotografering. Så det blir absolut baserat på slow photography. Och de workshops som var planerade under våren tyvärr inställda, men under hösten har jag flera destinationer. Så Färöarna ska vi till, Kroatien ska vi till, Öland ska vi till. Så det har ju många spännande platser som jag ska workshop på. Och då är det framförallt, vi ser ett nytt ställe, men grundidén är självklart att alla ska komma med lite nya idéer, inte bara nya bilder. Är det på din hemsida då man kan se de resorna? Ja, de finns också på min hemsida som workshops. Ja. Serkangunes.com. Jag skriver här på chatten, så ni som undrar hur man... Så ser det ut då. Vad bra. Några fler frågor på
chatten eller om man vill ställa. Ni som har ställt frågor börjar ju med tack och tusen tack och tack själva. Så jag ska alltid börja med att tacka tillbaka. Så har jag glömt det.